Är du beredd? Jag har 6 månader på mig och jag kommer att träna som en liten galning. Det här är allvar för mig. Bajsestopp. Alltså nerverna är helt utanpå hela kroppen. Hoppas på att inte förlora. Sansa, det är mitt fel. Jag kommer verkligen, jag kommer ge allt. Jag kommer göra vad som krävs.